god morgon. Klockan är typ 7:30 och det är en lördag morgon och vi är på väg till en lekpark. Vi sover inte så mycket i vår familj, eller för tillfället sover vi väl ganska mycket, eller åtminstone hela natten, men vi går upp väldigt tidigt. Så idag gick vi upp 4:00, för då hade Signe sovit klart. Så nu är vi på väg till lekparken, så vi får vara ute en stund. Och då tänkte jag passa på, gud, det här var störande. Då tänkte jag passa på att prata lite om prepping. Och hur en hypotetisk kris nästan skapar en annan kris. För här i min stad så har vi i veckan fått vårt första fall av coronavirus. Och folk har blivit galna. Eller, folk är ju rädda, det förstår jag. För jag känner också en viss oro. Även om jag inte känner att jag stressar upp mig över det. Men det som har hänt är ju nu då att folk har börjat bunkra varor. Och det i sin tur har lett till att det finns inte munskydd att få tag på någonstans i stan. Vilket är helt absurt, eftersom att om jag har fattat saken rätt så hjälper inte munskydd överhuvudtaget. Det är liksom slut hos... Ja, vi startar framme vid lekparken. Det är liksom slut hos tillverkaren. Och det är ju lite intressant. Och sen så finns det heller inte handsprit att få tag på i hela stan. Vilket också är lite absurt, eftersom att det ska ju räcka att tvätta händerna med tvål. Men det finns inte handsprit att få tag på och den säljs dessutom på nätet för jättemycket mer pengar än vad det kostar att köpa. Så någon tycker att det är en bra idé att tjäna pengar på att folk är rädda. Och dessutom så är det soprent i alla livsmedelsbutiker. Det går inte att köpa knappt torrvaror eller konserver. För det har alla åkt och panikhandlat. Om man skulle bli tvungen att stanna hemma för att isolera sig på grund av viruset. Så det är som sagt, många har fått panik och börjar förbereda sig nu för en hypotetisk kris. Än så länge här i min stad så är det bara ett fall. Och den personen är lindrigt sjuk och har fått komma hem från sjukhuset. Men den här personen har ju varit i kontakt med andra som med viss sannolikhet kan ha blivit smittade. Och då, så vi får ju räkna med att det kommer komma fler fall. Absolut. Och sen har det ju varit sportlov, så att folk har väl varit ute och rest lite. Vi är på en förskola och leker. Det är den bästa lekplatsen för små barn i mina kvarter. De andra lekplatserna är mer för större barn. Så vi är på en förskola och leker på helgen. Det kommer säkert komma fler fall. Och det kanske är vettigt att undvika kollektivtrafik och liknande ett tag. Men folk har ju börjat bunkra som om vi kommer bli inlåsta hemma i flera månader. Jag vet inte om det är smart eller inte, men det som inte är smart är ju att göra det nu. När krisen redan är här. Det skulle vi ju ha gjort för länge sedan. Ja, jag ska släppa loss dig.
För om alla, eller åtminstone de allra flesta, hade varit så pass förberedda som man bör vara. Nu har ju under flera års tid har ju krisberedskapsmyndigheten eller whatever. Myndigheterna har uppmanat oss i flera år att börja förbereda oss. Jag ska bara gå och stänga grinden här borta. Oj, hjälp! En arbetsskada. Stänga, öppna grindar på förskolan. Hur som helst, vi har blivit uppmanade i flera år att börja förbereda oss och ha vatten och mat, batterier och så vidare hemma. Och ändå är det väldigt många som inte har det. Men om... Jag måste bara städa lite här också. Tack, tack, jag tar dem. Så här ska man inte göra på förskolor. Häng kvar för all del på förskolor och sitt om ni tycker att det är... Ja, jag vet inte om det finns tak. Men skräpa inte ner. Stopp! Tack! Jag kommer inte ihåg vad jag sa. Strunt samma. Det blir en intressant klippning av den här videon. Om de allra flesta hade haft mat, kanske lite mediciner, toalettpapper, eventuellt lite handsprit, men framförallt tvål. Tandkräm har jag kommit på själv att jag saknar, så det måste jag fixa. Men hade vi haft det hemma för, säg, några veckor? Det borde jag ha kollat upp, men det finns eller fanns en dokumentär på SVT som heter Nedsläckt land. En dokumentärserie. Titta på den om den finns kvar. För där rekommenderas man att ha förnödenheter för minst 2 veckor. Och det tycker jag kanske är i minsta laget, men det är väl en bra början. Hade vi haft det alla hemma så hade vi inte behövt panikhandla så att det blev tomt i butikerna. För den här hypotetiska krisen, när vi helt hypotetiskt kommer isoleras hemma, eller ja, att man... Vänta, jag kommer! Att man liksom ska stanna hemma och inte röra sig utomhus. Den hypotetiska krisen har ju nu skapat en annan sorts kris, när butikerna inte får in varor i samma takt som de köps upp, för att folk panikhandlar. Och det kanske låter banalt att man inte kan handla sina konserver. Det är ju inte bara konserverna som är slut, det är ju även andra saker. Men för den personen som står utan, gamla Gerd, 97 år, som behöver äta även den här veckan och inte kan ta sig till nästa affär för att den ligger långt bort, blir ju det här ett problem. Som inte hade funnits om vi inte hade panikhandlat torrvaror och konserver. Att börja förbereda sig när den hypotetiska krisen redan är här är ju lite i sista minuten, kan jag känna. Jag föreslår att alla börjar förbereda sig för nästa kris idag. Okej, kanske inte just idag, för nu finns det ingenting att handla. För allting är upphandlat. Men när det här har ordnat upp sig så att det finns saker att köpa. Det är mitt förslag. Förbered före krisen kommer, inte när den väl är här. För dessutom kan det ju hända att någon som skulle behövt vara förberedd och hålla sig isolerad hemma nu inte kan förbereda sig för att allting är slut. Om den här personen inte är jättebra på framförhållning. Så. Vad man ska säga, officiella rekommendationen är ju att man ska klara sig i 72 timmar utan att kunna gå till affären, utan att ha rinnande vatten och utan el. Och det tycker jag är
i absolut minsta laget, det är alldeles för litet. 72 timmar är 3 dagar. Och visst, bor man i stan och det bara stormar lite. Där var det mitt barn. Bor man i stan när det bara stormar lite kanske man är utan ström några timmar. Men det kan ju också hända att det blir ett större problem. Och då är 72 timmar väldigt lite att lösa problemet på. Så absolut minst några veckor. Jag har ju inte hållit på och preppat jättelänge. Utan lite sådär strövis. I, jag vet inte, ska vi säga ett år. Eller så. Och fyllt på mina lager. Men jag skulle kunna tänka mig att vi klarar oss. Om vi har el och vatten. Så säg att vi skulle behöva bli isolerade hemma nu för att det blir jättemycket smitta. Då skulle vi klara oss absolut en månad. Eventuellt längre om vi snålar, heter det. Och det tycker jag, personligen tycker jag att det är det kortaste laget. För vad som helst kan ju hända i livet. Det behöver ju inte vara en zombieapokalyps eller en pandemi. Utan det kan ju vara att man blir arbetslös eller att det krånglar med försäkringskassan. Att man blir sjukskriven en längre period. Pappa? Ja. Så, oj. Och då är det ju väldigt skönt att inte behöva oroa sig för om man har blöjor hemma till exempel. Och jag kan säga att ju mer man preppar, desto mer saker kommer man på att man behöver preppa. Jag har ju som sagt hållit på i kanske ett år och förberett mig. Och insåg först idag att jag har inte tandkräm för mer än kanske en vecka. Och det är ju en skitsak att köpa hem. Det tar ingen plats och det kostar inga pengar. Så köper jag 2 tuber för 20 spänn styck så har jag åtminstone 2 månader. Till mig. Sen behöver ju den här lilla personen en annan sak. Men ja, du ska få sitta. Men det, alltså det är ju sånt enkelt. Jag tänker att jag kanske ska spela in en liten prepperserie i några delar. 2 delar, 3. Om hur man enklast börjar att förbereda sig. För det är ju inte, jag personligen tycker inte att det är rimligt att man börjar förbereda sig för zombieapokalypsen. Och köper vapen eller försvarets matpaket. För det är inte den krisen som kommer inträffa i första hand i ditt liv. Det törs jag faktiskt nästan garantera. Så det tror jag kommer att komma. Kanske redan i helgen nu när vi kan vara ute så mycket. Men i och med den här filmen så vill jag bara uppmana alla att inte vänta till krisen närmar sig, utan börja nu och förbereda för nästa kris. Så blir det dessutom inte så förbaskat dyrt. Köper man en konserv nu och då för, jag vet inte vad den kostar, 30 kronor. Så blir det bättre än att köpa 10 stycken för 300 kronor. Det blir mer pengar. Så börja preppa för nästa kris nu. Ja, jag kommer att rädda dig. Så spelar jag in en liten videoserie om hur jag tycker att man ska tänka när man ska börja preppa. Och vad man ska preppa för och vad man kanske inte tänker på att man behöver ha hemma. Så kan vi hjälpas åt. För jag tänker att ju fler som är förberedda, ju fler som personer som känner att de skulle klara sig om någonting hände, desto mindre risk är det att vi börjar attackera varandra. Eller att någon kommer att sparka in min dörr för att jag råkar ha mat hemma. Så om vi hjälps åt och pratar med varandra och förbereder oss för våra egna personliga kriser, så tror jag att krisen kommer bli mycket mer lätthanterlig när den väl kommer. Fallolycka. Just den här krisen som eventuellt är att annars känner jag mig ganska lugn med. För vi har som sagt
torrvaror, bönor, linser och frysen full. I den här krisen kommer vi ju inte bli av med el och vatten. Så det är en väldigt bekväm kris. Vi kommer fortfarande kunna använda spisen och vi kommer ha maten som finns i frysen och kylen. Så att det är ju absolut inga problem. Så jag känner mig ganska lugn. Min kollega var och panikhandlade lite häromdagen. Och då skickade jag med en liten inköpslista på saker som jag skulle vilja ha mer av hemma. För det var ganska lätt för mig att få det kört halva vägen hem då. Så att jag har fyllt på mina lager lite grann med lite fler konserver och lite mera torrvaror. Så, men jag känner ingen större stress. Det jag känner stress för är ju om jag skulle bli sjuk. Alltså om jag skulle bli sjuk så är jag inte i första hand orolig för att jag blir så sjuk att jag dör. För även om jag tillhör en riskgrupp så är jag ganska trygg med att vi har så pass bra sjukvård att det kommer ordna sig. Det jag oroar mig för är ju den här personen. För eftersom att jag är ensamstående förälder och inte har släkt eller familj i stan. Och hennes andra halvan av hennes släkt har ingen kontakt med henne. Så finns det ingen annan som kan ta hand om henne om jag skulle bli sjuk. Så det är det jag går om. Det skulle säkert ordna sig, men det känns jätteonödigt att chansa. Så det oroar jag mig för. Så vi åker inte just nu kollektivtrafik. Vi försöker hålla oss borta från större matbutiker under perioder när alla andra är där. Och så vidare. Och sen framförallt tvätta händerna. Jag jobbar ju på en förskola så att jag kommer ju träffa människor hur jag än gör på jobbet. Så se till att tvätta händerna. Nys inte på folk. Men det skulle man ju kunna tycka är vanligt folkvett. Not so much tydligen. Men enligt smittskyddsinstitutet är det väl. Så räcker det att tvätta händerna med tvål. Ordentligt. Men älskade vän, hur går det riktigt? Du trillar. Så den här lite hattiga vloggen får avslutas med detta. Tvätta händerna, nys inte på människor och börja förbereda för krisen i tid. Så behöver vi inte stressa upp oss och tömma hyllorna i butikerna. Nu ska jag ägna mig åt den där personen och så hörs vi i nästa video. Och prenumerera gärna så blir jag glad. Och så missar ni inte alla oerhört värdefulla preppertips som kommer komma. Framöver. Och gilla och kommentera och berätta hur ni tänker med denna hypotetiska kris. Hej då!